Välkommen! Funktionsrätt Stockholms län presenterar Regionval 2022. Idag är temat rehabilitering och hjälpmedel. Över till dig, Annika. Och med detta så ser jag att klockan slår 9. Och jag vill hälsa alla välkomna. Alla förtroendevalda, alla föreningsrepresentanter och andra intressenter som är med. Och med det så vill jag påminna om att ni som inte är politiker vänligen stänger av både mikrofon och kamera så att det ska bli så möjligt. Så. Och Viktor Harjo förstår jag att han hör oss men har för närvarande problem att bli uppkopplad. Så att då hälsar vi Viktor Harjo välkommen. Mm. Och då tänkte jag utan inbördes ordning då presentera er. Då är det Viktor Harjo från Socialdemokraterna. Per Hommerberg från Liberalerna. Lars Rodén ifrån Moderaterna. Och Miljöpartiet representeras av Sandra Ivanovic-Rubin. Sverigedemokraterna har ännu inte anslutit så vitt jag kan se. Så småningom så hoppas vi att Britt-Marie Kanasi kan komma in. Vänsterpartiet har Katarina Wahlgren. Och Kristdemokraterna Samuel Klippfalk. Och Centerpartiet Kristin Låne. Jag hoppas jag har uttalat alla namn rätt. Hjärtligt välkomna. Ja, och jag heter Kristina Törnblom som bisittare till Annika idag. Och jag säger välkommen panelen och hej till publiken. Ja. Och som Kristina sa heter jag Annika Hessler och jag är ordförande i Funktionsrätt Stockholms län. Och nu tänkte vi börja med att visa er en film. Och då hoppas vi att tekniken ska fungera. Jag kan ju berätta lite grann om bakgrunden till filmen under tiden vi väntar. Så slutar jag med samma när filmen börjar. Vi har alltså en mamma ifrån RBU, rörelsehindrade barn och ungdom. Som har en dotter, Meja. Och filmen handlar om Mejas vardag. För dagens möte ska ju handla om hjälpmedel och rehabilitering. Och för att få en litet hum om hur det kan se ut när man faktiskt är beroende av hjälpmedel så har vi gjort den här filmen som handlar om Mejas vardag. Det man kan säga är att för inte bara rörelsehindrade barn men även vuxna så har ju situationen de senaste åren varit lite skakig därför att det har varit ganska osäkra förutsättningar. Det handlar dels om sånt som hör statliga beslut till. Sånt som hur Försäkringskassan ersätter, hur man får LSS och nu ser jag att filmen börjar komma igång. Så då slutar jag där så länge. Det är inte så att vi har valt att ha hjälpmedel eller Meja är jättepepp på alla hjälpmedel som hon behöver för att kunna leva sitt liv så som hennes bara ett år äldre syster gör. Eller alla hennes klasskompisar i den skolan hon går. Hon behöver ju gåstöd och sittstöd. Hon behöver stöd på toaletten, i duschen, när hon sover. Hon behöver rullstolar för att kunna ta sig fram. Och det är ju ingenting som vare sig är vackert eller inte som gör att man inte står ut. Så hon skulle gärna vilja leva sitt liv utan hjälpmedel om det gick. Men nu är det ju inte så. Och för henne är ju hjälpmedlen ben, armar, röst. För andra kan det ju vara hörsel, syn, allt som gör att man kan leva sitt liv på samma villkor som andra. Så det är liksom ingen valfråga om man ska ha eller inte ska ha. Redan idag är det ju en massa hjälpmedel som inte ingår i en förskrivning redan innan det här beslutet fattades, som fritidshjälpmedel till exempel. Så Meja, för att hon ska kunna gunga så behöver vi köpa en speciell gunga. Den kan kosta mellan 3 och 5 000 kronor. Om hon ska kunna åka kälke på vintern så behöver vi köpa en speciell kälke. Den kan också kosta från 3 till 5 000 kronor.
Ska vi ha, alltså hon ska kunna åka med i våran bil, behöver vi en bilstol? Det har man slutat att kunna söka en insats för, så ingick det i något som heter bilstöd och bilanpassning. Det gör inte längre. En bilstol för mig kan kosta upp till 30-40 000 kronor. Hennes skor kostar mellan 500 och 600 kronor att anpassa utifrån de ortoser hon behöver till sina fötter. Så det här sammantaget blir ju väldigt mycket pengar. Mm. Och nu har ju Meja tur. Hon har ju två föräldrar som jobbar 100%. Men de flesta barn idag som har funktionshinder har föräldrar som inte kan jobba till 100% eller inte båda föräldrarna jobba. För samtidigt har ju pågått en nedmontering av personlig assistans som insats. Mm. Så intäkterna för ett hushåll, om vi tittar på våra medlemmar som ju det är barn och ungdomar, är ju väldigt, väldigt låg i stor utsträckning. Så det här slår jättehårt. Och för det här är ju ingenting man heller kan vara utan. Så det blir en stor konsekvens för familjer som har barn i behov utav hjälpmedel. Och även för unga vuxna. Ja, det här var ett exempel på hur det kan se ut. Och då ska man betänka, vilket ni alla självklart vet, att hjälpmedel under 18 år, det är ju bekostat. Men Meja kommer ju också bli vuxen. Meja kommer att behöva ha hjälpmedel av olika slag, även som vuxen. Och då är det så, när man går mellan barn- och ungdomsvård till vuxenvård, så är det ju också så att det tillkommer då regelbundna kostnader för sjukvård, transport. Meja kommer sannolikt också tillhöra en grupp som kommer för att kunna studera, för att kunna jobba så småningom och leva ett självständigt liv, fortsättningsvis också behöva hjälpmedel. Och där är det ju så att regionen 2020 fattade beslutet att göra fler hjälpmedel till egen kostnad, att ta bort högkostnadsskyddet. Och detta sker då samtidigt som man på andra instanser drar ner ersättning på LSS, till exempel antalet timmar. Och när Meja fyller 18 år så har ju hon, precis som alla andra 18-åringar, behov av att leva ett självständigt liv. Och för att göra det möjligt så behövs ju de här hjälpmedlen, såklart. Jag tänker att det här med kostnader för hjälpmedel och borttagandet av högkostnadsskyddet för de få som behöver det, det är ju inte något stort antal, får ganska stora konsekvenser och inskränker då på rörligheten och friheten att leva ett liv som vi andra som inte behöver de här hjälpmedlen. Med det sagt så tänker jag att jag lämnar över till Kristina, så får hon berätta en motsvarande historia ur vuxenvärlden. Ja, jag tycker att det här är precis som en näringskedja. Jag säger så här, att vem som helst av oss kan när som helst bli drabbad av en sjukdom eller en skada som gör att vi får ett funktionshinder. Och vad behöver vi då förutom akut sjukvård? Jo, vi behöver rehabilitering. Jaha, rehabiliteringen har man dragit ner lite på. Man har, regionen beviljar till exempel ingen klimatvård längre. Förut hade man 4 veckor, nu har man 3 veckors rehabilitering. Och man har väldigt lite inliggande rehabilitering. Helst har man dagrehabilitering med tröttande resor till och från rehabiliteringen. Och sen behöver man då hjälpmedel. Och det har vi ju berört här då, hur hjälpmedel ser ut. Man, dessutom börjar de kosta för de vuxna. Kostar 500 kronor för att ha en elrullstol. Och mycket av sakerna är numera sånt som man ska skaffa själv. Alltså man ska gå och köpa dem i någon butik. Och man kanske inte vet vad man egentligen behöver. Vad som finns som skulle underlätta ens vardag mycket. Man drar ner på färdtjänsten lite grann. Man drar ner på assistenten och ledsagarservice. Och när man lägger allt det här på varandra så blir det som blir jättemycket. Och man orkar inte ta sig till jobbet. Det blir för mycket.
tråkigt helt enkelt att åka. Och man kommer för sent och arbetskamraterna blir sura. Det är mycket som inte fungerar längre. Man sitter hemma, blir inte delaktig i samhället på samma sätt. Man blir sjukare och sjukare. Och det blir precis som när man inte sköter sin rabatt. När man inte luckrar jorden på sina morötter. När man inte gödslar lite grann och inte vattnar dem. Så blir det missväxt. Och det blir dyrare att gå och köpa dem på torget än att odla dem hemma. Och det blir mycket dyrare för samhället i längden att hyvla lite på varenda lager som man behöver när man blir funktionshindrad. Från början, om man är från början som Meja, eller om man drabbas av en stroke mitt i livet. Ja, det är ganska tänkvärt, därför att Sverige är det land som har flest personer som har funktionsvariationer som faktiskt är i arbete. Och risken när man tar bort möjligheten, alltså de hjälpmedel som behövs för att man ska kunna klara sitt arbete, det är ju att det antalet arbetande personer minskar. För att inte tala om livskvaliteten, men det har vi ju varit inne på flera gånger. Det vi tänker är att, och det vi vill uppmärksamma, det är att vi känner oss oroade för att det här blir någon slags normaltillstånd, att man hyvlar och hyvlar, det som Kristina var inne. Så vi skulle önska att ni politiker hjälpte oss att luckra upp i den där rabatten så att det blir lite ordning och reda igen. Det är ju vi som får ta konsekvenserna av era kostnadsberäkningar. Siffrorna hos er blir bättre i er budget. Men det är ett sätt som inskränker våra rättigheter att delaktiga i samhället. Och det får inte bli normalt att det ska vara så. Flera av era politiska partier står bakom kostnader på hjälpmedel. Och det är tydligt att den här berättelsen kanske inte var helt känd för er. Nu kommer vi till den första frågan. Och där är det så som vi brukar göra. Att ni får 2 minuter på er. Vi knipsar av efter 2 minuter. Och då är frågan följande. Funktionsnedsättning är en ständigt växande grupp. Och vem som helst kan när som helst få en funktionsnedsättning. Hur ska tryggheten, tillgängligheten och möjligheten att vara delaktig i samhället för personer med funktionsnedsättning säkras? Och vi börjar då med kristdemokraten Samuel Klippfalk. Han får ordet först. Samuel, varsågod. Tack ska ni ha. Och det är ju en väldigt intressant inramning ni gör, där ni verkligen berättar om livet hos de som har hjälpmedel. För hjälpmedel är, precis som ni säger, väldigt viktiga för att livet ska fungera för vissa personer. Och det jag kan konstatera, det är att Kristdemokraterna vill ju att när man har kommit till det stadiet att man har blivit 18 år, då ska alla kunna jobba 100% utav sin förmåga. Och det tror jag är en viktig sak, att just det kan vara anpassat. Det betyder inte att alla jobbar 100%, alltså någon typ av heltidsnorm, utan 100% utav sin förmåga. Ibland med stöd, ibland med lönebidrag och så vidare. Så att det kan ju vara olika saker som finns. Sen kan man konstatera att ja, det har gjorts förändringar gällande hjälpmedel. Och det har också riktats kritik förstås mot de förändringar som har gjorts. Men jag brukar alltid påpeka att ett politiskt beslut gäller tills ett nytt politiskt beslut har fattats. Och därför så la vi också i maj månad förra året ett uppdrag till förvaltningen att man ska göra en översyn av effekterna utav de beslut som har fattats gällande just egenansvar och högkostnadsskydd och de bitarna som följde med det. Vilket gör att det pågår en sådan utredning. För det. Då är det, hälsar vi Sverigedemokraten Britt-Marie Kanhase välkommen, och nu får du ordet. Ja, tack så mycket. Jag är lite ny i det här ansvarsområdet och jag sitter ju inte i hälso- och sjukvårdsnämnden heller. Men jag ska ändå försöka göra mitt bästa här och svara på frågan. Jag har inte varit med, utan jag har bara tittat när de har tagit det här beslut om indragningar och så.
Och jag tycker att det är väldigt viktigt att människor som vill och kan ska kunna få vara med och bidra i samhället, jobba med sånt som man kanske är utbildad till. Och då måste man ju kunna ta sig dit på bästa möjliga sätt. Och jag tycker då att just det här med hjälpmedel, det är ju otroligt viktigt att man känner att man förmår att komma till sin arbetsplats. Och om jag inte minns helt fel så tror jag också att vi har lagt ett förslag om att det ska att man möjligen ska kunna se över om man kan tillföra något, göra något beslut om bidrag till den här självkostnaden då när det gäller hjälpmedel. Och det är väl där vi har tittat. För man behöver väl kanske någon särskild utrustning för att ta sig vidare och så. Och ja, det är väl så vi får se på det så länge. Men det är klart att vi kan ju se över vad som behövs, och det kommer jag också göra ju mer jag sätter mig in i det här. Så tack. Jag vill bara lägga till där för att klargöra för alla som tittar och lyssnar att det här med att man lägger över det som ett självansvar, alltså att man ska betala vissa hjälpmedel själv. Det är ju inte bara en kostnadsfråga, utan det handlar också om att man behöver få hjälp med att utprova vissa hjälpmedel. Jag som tillhör reumatikergänget till exempel kan konstatera att om jag köper en sked som jag kan använda eller en kniv och gaffel som är bra för mig, så det är inte säkert att den jag köper på marknaden är det som passar mig bäst. Poängen med att ha det klassat som ett hjälpmedel, det är att man får hjälp med att pröva ut vad som passar mig bäst. Och det är ju där som ofta arbetsterapeut eller motsvarande person hjälper till. Så att man tappar det, vilket betyder att man får kanske fel hjälpmedel. Mm. Bra, tack. Intressant. Ja. Då går vi vidare till Vänsterpartiet, Katarina Wahlgren. Ja, tack. Vi har ju hela tiden protesterat mot det här beslutet att lägga över kostnader på egenkostnader och ta bort högkostnadsskyddet. Och det var ju en beräknad besparing på 64 miljoner som ger väldigt lite i en stor region som Region Stockholm. Och det då ska betalas av en väldigt svag grupp, vilket vi tycker är helt fel. Och egentligen så borde det ju vara tvärtom, att det blev lättare att få sina rätta hjälpmedel. Om man tittar till exempel på hörselhjälpmedel så är det idag en marknad där det är jättesvårt, precis som ni nyss nämnde, att veta om jag får rätt. Och när dessutom den som ska ge mig de här hjälpmedlen har en möjlighet att tjäna pengar på det, så är jag ju inte säker heller på vilken information jag får. Så att det är jätteviktigt att man får tillgång till rätt hjälpmedel och att man får hjälp att prova ut det. Det här gäller ju tyngdtecken, har ju varit en diskussion kring nu också. Att det kan man ju gå och köpa. Men ja, det kan man, men man kan inte veta vilket tecken passar mig. Så att allting sånt här måste ju funka. Och sen om man kommer in på det här med rehabilitering också, så har det ju varit att det har varit lite svårt med rehabiliteringen under pandemin. Både att man ska ta sig dit, att man ska kunna vara där, och sen har man löst det ibland med digitala lösningar, vilket ju passar en del och för en del sorts rehabilitering, men det passar inte alla, för man ser inte personen som får rehabilitering. Man ser kanske en del av den, men man ser inte hela, och man får inte liksom den känslan att man är i samma rum. Så att det måste vara, tycker vi, mycket mer fokuserat på att vardagen ska funka för de här personerna än att det ska vara effektivt för själva vårdapparaten. Ja, jag kan väl börja så. Tack. Lägga till där att väldigt många av de funktionshindrade grupperna behöver regelbundet och återkommande rehabilitering. Det är ingenting man får en gång, utan man behöver kanske varje år eller vartannat år. Då lämnar jag ordet till Centerpartiets Kristin Låne, heter du. Ja, men stort tack. Och nu lyckades jag få upp en sån här logga, men den blev felvänd. Men jag tänker att eller den ser felvänd ut för mig i alla fall. Nej, då, den är inte felvänd. Det är hos oss. Jaha, det är bara för dig som den är felvänd. Det är väldigt tack. Prydligt.
Ja, nej men här i alla fall för oss så är ju just det här att samhället ska vara tillgängligt, att en funktionsnedsättning inte ska vara ett hinder för människor i vardagen. Där har ju vi som politiker ett jättestort ansvar i hur vi utformar samhället och det här med att, som vi har pratat om tidigare, med tänka rätt från början. Och att ett samhälle som är tillgängligt för alla är ju ytterst en grundläggande demokratifråga, om man ska vara krass. Så att vår uppfattning, det är ju att funktionsrättsfrågor ska finnas med i alla beslut och alla politiska diskussioner, så att det alltid ska finnas med. Och när vi fick ju frågorna lite i förväg om de här, när ska alla få möjlighet att kunna bidra i samhället, och nu är ju verkligen vår ståndpunkt så, och vi i Centerpartiet är ju övertygade om att alla människor vill försörja sig själva genom eget arbete, men att vi måste göra det enklare att kunna anställa och våga anställa personer med funktionsnedsättning. Och arbetsmarknaden måste också bli mer öppen för dem som kanske har en begränsad arbetsförmåga och vill arbeta i alla fall. Och så fick vi också en liten fråga om hur skulle du vilja att ditt liv såg ut om du var i behov av stöd? Och det är smart fråga, för det får ju verkligen oss alla att reflektera över vad är det viktigaste för? Och det är ju precis som vi hörde i filmen också här, att man vill leva livet så likt som idag som möjligt. Att man inte ska behöva skrika sig hes om sina behov, utan att det bara ska funka. Så att man kan leva så självständigt men också så friskt som möjligt. Liksom att de hjälpmedel som finns också är anpassade för att man ska kunna röra sig så mycket man kan och sånt. Tack. Då går ordet till socialdemokraten Viktor Harju. Om Viktor var med. Ja, jag höll ju på att försöka, jag höll på att försöka ändra så att jag hade en bakgrund där, men det hann jag ju inte. Nej, ja, det är ingen fara. Vi hälsar dig välkommen, Viktor, och vi kan också se dig nu. Förut så var det bara ljud, men nu ser vi dig också. Välkommen, Viktor. Ja, men strålande bra. Nej, men jag tycker att en del kloka saker är ju sagda också av andra. Vi socialdemokrater tycker ju att det här överförandet av hjälpmedel till liksom egenansvar, att det är ett dåligt beslut och att det behöver rivas upp och ses över. Och pratar vi om just hjälpmedelsdelen, så tror vi att det är viktigt att man ser över hela systemet. Alltså vi tror att det behövs ett högkostnadsskydd för att liksom säkerställa att inte kostnaderna drar iväg alldeles mycket. Det finns ju, beroende på vilka behov du har, så riskerar det ju att bli otroligt dyrt. Och också beroende på vilken ekonomisk situation du har, så kan du ju verkligen slå mot hela ditt privatliv och också dina möjligheter att delta i samhällslivet i övrigt, så att säga, om du måste lägga all din disponibla inkomst på att bara kunna fungera, så att säga. Och det är problematiskt. När vi ändå pratar hjälpmedel, så tycker jag att det var klokt det som ni sa ifrån studion där, får man väl säga då, möjligheten att prova ut och hjälpen med det. Det tror jag är otroligt viktigt, och inte minst också att detta sker oberoende. Alltså det är ett systemfel vi har just nu, och det är framförallt mer framträdande inom vissa områden, är ju det här med att du har ett bolag som driver en verksamhet, och sen så säljer de sina egna produkter eller premierar sina egna produkter, sina egna hjälpmedel. Och det är ju inte alltid säkert, det kanske är jättebra hjälpmedel, men det är inte alltid säkert att det är rätt hjälpmedel och att det är det bästa hjälpmedlet. Och det behöver vi säkerställa från politiken, att ja, det måste vara separerat. Det hjälpmedel, alltså utprövningen och hjälpen och det man får subventionerat och det som då och de bolagen. Men när vi är inne på det här med möjligheten att delta, skulle jag också vilja lyfta in, jag tycker ändå färdtjänstperspektivet är viktigt att ha med, även om det är framförallt sjukvård vi pratar. Färdtjänsten fungerar inte tillfredsställande idag. Man kan inte alltid lita på att den dyker upp tillräckligt, och antalet timmar är för begränsat. Det behövs utökas rejält och liksom tillgängligheten. Jag är ledsen, nu din tid är också begränsad. Så jag får återkomma. Ja, nu går nästa gång så blir det Per Hommerberg från Liberalerna som får prata om. Ja, tack så mycket.
först måste jag ändå säga det här med LSS. Det är väl där det hela börjar någonstans. Att vi liberaler vill ju återupprätta LSS. Det är liksom grunden någonstans. Saker och ting ska fungera på ett bra sätt. När det gäller tillgänglighet så ska naturligtvis det vara samhället ska vara tillgängligt för alla. Det gäller att riva hinder. Informationen ska vara tillgänglig för alla. Det är viktigt att vi tar de beslut som fattas i regionen, så ska vi, vill vi liberaler att man ska göra konsekvensanalyser av vad besluten verkligen innebär för någonting. Det är viktigt att kunna ta del oberoende av hur man är av arbetslivet, träffa vänner, träna, gå på teater, vad man vill göra. Och då är färdtjänsten väldigt viktig. Och där vill ju vi liberaler se en betydligt friare tilldelning av resor än som det är idag. Det är väldigt viktigt. När det gäller hjälpmedel så vill vi ju se en översyn av hjälpmedelskostnaderna. Och där ingår ju även högkostnadsskyddet. Det är viktigt att det är enhetliga regler över hela landet. Om man flyttar så kan det, man helt plötsligt bli av med ett hjälpmedel. Så får det såklart inte gå till. Professionen ska kunna avgöra vilka hjälpmedel som behövs. Tekniken går framåt väldigt fort. Tyngdtecken är ett bra exempel på ett hjälpmedel där man kanske inte hade så mycket evidens. Det är bra att tänka på när man beviljar hjälpmedel. Och avgifterna ska naturligtvis inte vara oskäliga på något sätt. Ja, jag tror att jag slutar där. Tack så mycket. Då är det moderaten Lars Rodén tur att säga vad hans parti tycker. Innan du börjar så vill jag bara kommentera varför jag höll upp den här boken. Där, för att det var som en tilläggskommentar till Viktors kommentar kring att det ska finnas en konsekvensbeskrivning av alla beslut. Och det skulle ju underlätta väldigt mycket för er politiker när ni fattar beslut. På samma sätt som att det finns en miljökonsekvensbeskrivning, att det finns en funktionsrättskonsekvensbeskrivning i de tjänsteutlåtandet som ni får som ligger till grund till era beslut. Förlåt Lars, jag avbröt dig lite. Nu får du fri ord. Ja, men tack så mycket och jättekul att vara här. Jag uppskattar att ha en dialog med er. Jag tycker ni är tydliga, konstruktiva och trevliga de utbyte vi har. Och det gör att vi får väldigt mycket hjälp i vårt arbete av er. Så stort tack att jag är inbjuden och tack för de kontakter vi har. Ja, men några saker om delaktighet, då tänker jag väl avgränsa mig lite grann till liksom vården och hur vi tänker kring den, så är det väl, jag tycker väl att den som behöver vården ska också i stor utsträckning ha liksom en delaktighet i vem som ska utföra vård, rehabilitering och stödinsatserna som vi erbjuder. Det tror jag är väldigt viktigt. Det handlar om att välja något som är utformat som man vill ha det, som klarar de tillgänglighetsförväntningar man har, men också välja bort någonting man inte trivs med, som inte klarar av bemötandet. Jag tror att det är jätteviktigt att i de system vi ändå ansvarar för som är kritiska för att man ska kunna leva ett bra liv, att det finns en ventil för individen att också vara med och påverka hur den vården också sker. Och där är ju vårdval och fritt val hjälpmedel och de system vi har väldigt viktiga för oss. För det är ändå den ventil som finns för individen att också vara med och vara delaktig i hur den vård man erbjuds också fungerar. Sen tror vi på de här systemen väldigt mycket, att jag tycker också när det kommer till hjälpmedel, när det kommer till rehabilitering och man tittar runt om i landet, så kan köerna ibland vara alldeles för långa. Sitter man 2 år i en vårdkö för att få den hjälp som behövs, som ska leda till ett hjälpmedel man är beroende av, så förvärras funktionsnedsättningen under den väntetiden. Så det är jätteviktigt för att vi också jobbar med våra vårdval och titta på att tillgängligheten och kvaliteten är bra på alla de områden vi har. Kanske kommer tillbaka till det på fråga 2, men vi har några vårdval här som vi behöver jobba lite med och sätta tänderna i, som inte riktigt lever upp till de krav vi har. Och sen avslutningsvis om delaktighet, så tycker jag också att den stora risken eller utmaningen framåt när vi tittar på vården är ju den digitala omställningen, att vi när vi gör den, för den är ju mer eller mindre oundviklig nu, får med just det här, och då måste vi göra en funktionskonsekvensbeskrivning när vi gör de förändringarna. För här finns ju risk att även om det i teorin är så att vi tillgänglighetsanpassar dem, så är det väldigt mycket med teknik och hur man använder dem, att det också funkar för alla olika funktionsnedsättningar, så att de tjänster som tillkommer inte exkluderar någon och alla kan vara med på den resan framåt. Och det tror jag liksom är en jätteutmaning för oss, för vården står inför ganska stor omställning mot digitaliseringen, och där finns ju mycket risk om vi inte gör det rätt helt enkelt. Men självklart mycket möjligheter om vi gör det på ett bra sätt. Det är väl de sakerna till sen. Tack. Tack så mycket. Och då vill jag påminna om att vi från vår organisation efterlyser ett samverkansråd just kring digitaliseringsfrågor. Så att ni tar med det till era respektive partier.
Vi kommer att driva den frågan ganska hårt, särskilt nu inför valet tänker jag är det ganska viktigt. För just den här samverkan som vi har i olika, kring olika områden är ju något som är, blir en win-win-situation. Och när det gäller alternativ till digitaliserade lösningar, eller digitala lösningar ska jag säga, så är det väldigt viktigt att man gör rätt från början. Det blir väldigt dyrt att ställa om och det har ju, finns flera exempel på det. Både när det gäller synsvaga och andra grupper som har svårt att få tillgång till digitala lösningar om det inte anpassas från början. Ja, då ger vi ordet sist men inte minst till Sandra Ivanovic-Rubin från Miljöpartiet. Tack så mycket. Hoppas jag uttalar ditt namn rätt. Ja, alldeles utmärkt. Tack. Nej, men först vill vi börja i rätt ände och det är att det här för oss handlar ju funktionsrättsfrågor och mänskliga rättigheter och att liksom bygga och skapa ett samhälle där alla inkluderas oavsett funktionsvariation är väldigt viktigt för oss. Vi har ju jobbat ganska hårt med på riksnivå, då har ju mitt parti jobbat väldigt mycket med för att och drivit på att LSS-lagstiftningen ska förtydligas så att människor på riktigt får de stöd de behöver ha rätt till. Vi har också tillsammans med Sveriges samlade funktionshindersrörelse varit pådrivande för den bristande tillgänglighet nu också klassas som diskriminering i Sverige. Vi jobbar också med det på EU-nivå rent politiskt att få den klassningen. Vi har ju också jobbat med att motverka diskriminering på arbetsmarknaden och också tillgänglighet till arbetsmarknaden och att underrätta regelverk för att då kunna få till hjälpmedel på ett bra sätt på arbetsplatsen som ska vara tydlig så inte just arbetsgivaren står och undrar vad det är som gäller egentligen. Och när det gäller... men också där så har vi... också se till att tillfört kommunerna extra medel för att kunna höja till exempel habiteringsersättningen och se till att frågan utreds ytterligare om ersättningssystem och också att det ska finnas en ekonomisk, i och med att det kostar ju en hel del, precis som ni säger, att man ska bli, få ekonomiskt stöd. När det gäller vår regionala, när vi kommer till hjälpmedel så vi som parti är egentligen för liksom regionfinansierade hjälpmedel. Det vi har gått med på det är ju att se över och där har det funnits brister. Vi har drivit på den här utredningen och tycker kommer liksom fortsätta att driva på och titta över vad är det som behöver rättas till. För det har vi fått signaler om. Det är väldigt viktigt att det inte blir den, att vi inte slår ut människor som är svagast i våra samhällen utifrån olika anledningar och som står längst liksom, till förmåga att kunna ha ett likvärdigt liv, att de slås ut på grund av regelverk. Så att vi är väldigt beredda att titta på det här beslutet och faktiskt ompröva det som har fattats. Tack! Tack för det. Det var en liten... exposé över var era politiska partier övergripande står i den här frågan. Och det ska bli väldigt spännande att se utslaget av det här. Vi har varit i periferi när det gäller den här genomgången och granskningen av konsekvenserna av beslutet. Så att vi hoppas att det ska komma er så småningom till er kännedom hur man kan tänka sig att gå vidare. Vi tänker nu gå vidare till nästa fråga. Det sista som Karina från RBU, alltså Mejas mamma, lyfte. Det var ju den här frågan om situationen för gruppen unga vuxna med funktionsnedsättning. Idag har ju barn, som jag sa tidigare, rätt till hjälpmedel som är inklassade som hjälpmedel, kostnadsfritt. Och sen när de fyller 18 så... vill de, precis som alla andra 18-åringar, leva ett självständigt liv. Samtidigt så betyder det att när man fyller 18, då är det ju avgifter för vårdbesök, habilitering, ofta regelbundna psykiatrikontakter och hjälpmedel och rehabilitering för de som det är aktuellt. Är ju också någonting som kostar mycket och det resulterar ju i
att Meja till exempel inte kan vara delaktig som andra 20-åringar. Kanske vill studera på annan ort. Och hur ska det då bli möjligt? Och nu tänker vi att ni får lite drygt en minut. Jag tittar på klockan här, men inte så mycket mer än en minut. På att besvara denna fråga. Vilka resurser vill ert parti i regionen sätta in för att den här gruppen ska kunna få en bra övergång till vuxenlivet? Och den här gången så börjar vi med socialdemokraten Viktor Harju. Ja, och jag ska bara ta 10 sekunder och säga en annan grej först. Att när det gäller just efter pandemin som jag inte hann med innan, så konstaterar jag också att det var många beslut som togs och som påverkade väldigt många av era medlemmar och era medlemsorganisationer, utan att dialogen var väldigt bristfällig. Och där har vi lagt förslag på att man skulle inkludera mer och hitta en modell för, ja, men när det uppstår en krissituation, hur ser vi till att också ha en dialog? För en del beslut är nödvändiga, men de kanske kan bli bättre om vi också pratar om det och hittar, liksom, kan vi anpassa på något vis? När det gäller övergången från ung till vuxen, så tycker vi att det är ett väldigt stort problem, att det är en väldigt skarp gräns. Och det gäller ju både liksom psykiatrin, men också den övriga sjukvården, att vi ser att det är väldigt hårda gränser många gånger, där man från ena dagen har väldigt mycket stöd och hjälp till andra dagen får klara sig väldigt mycket själv. Och inte minst också jag har erfarenheter nära i familjen där föräldrar som har tagit ett väldigt stort ansvar ena dagen, helt andra dagen får det väldigt svårt att kunna bidra och hjälpa till i sin tonårings vårdbehov. Och det skulle vi behöva se över, att liksom ha en lättare transition över lite tid helt enkelt, så att det inte blir lika hårt. Och där är vi nog tvungna att bryta dig och gå över till Per Hommerberg på Liberalerna. Ja, men vad trevligt. Tack så mycket. Ja, den här med övergången nu. Nu ska jag blanda bort mina papper här. Nu ser hur det går. Så är det ju ett problem det här med när man är anses som vuxen. Ibland är man vuxen vid 18, ibland är det 21 och ibland är det 25. Det är liksom allt möjligt. Jag tror tandvården när man... barn till 25 eller någonting sånt där. Tandvården är 25. Ja, och det här är ju liksom helt bort i tok naturligtvis, som Viktor också lyfter. Va? Det är ju, jag har en bekant och han var 17,5 och då sa man liksom att nu är ingen idé att vi fortsätter, eller startar rättare sagt din behandling därför att du fyller 18 snart. Så där får det inte vara, vi måste ju se över det här, det är liksom bara fånigt allt sammans naturligtvis. Annars så... tänka på det här med, ja, jag tror att jag slutar där helt enkelt. Jag tycker det här är en väldigt viktig fråga, men ja, gränsen måste tittas över, så enkelt är det. Tack. Jag ska lägga till där att man ska vara klar över att ofta, om man tar från barn till vuxen, så är det så att under hela perioden barn- och ungdomsåren så har man ofta namngivna personer, det är samma personer man träffar, och sen kastas man ut i den så kallade vuxenvården, och då är det definitivt inte en person som håller i någonting, utan det är massa olika instanser som man ska hålla reda på. Och det kan vara ganska svårt, särskilt för unga med kognitiva bekymmer av något slag. Ja, varsågod. Ja, det är Moderaternas Lars Rodén som har tillfälle att yttra sig igen. Tack så mycket. Nej, men jag tycker att den övergångsfrågan är jätteviktig, och den kommer ju alltid vara svår så länge vi har vård som är specialiserad för barn, och det finns lite olika regelverk som finns där, men här tycker jag liksom, finns det kloka förslag och idéer på hur man kan underlätta och förbättra detta, så jag är i alla fall vidöppen för att lyssna på dem, för här finns säkert, där kommer alltid vara en utmaning, och det är någonting som är viktigt att hela tiden jobba med, tror jag. Jag tror väl, mina ingångar är väl dels det här med att övergången blir ju aldrig bättre än den svagaste länken i vården. Så jag tycker det är ju viktigt att vi tittar på det, att tillgängligheten och kvaliteten måste vara god på bredden över fältet. För det kan ju vara, om det är en pusselbit som inte fungerar, så kan allting rämna kring den så att säga. Så det är en viktig ingång i det här, att det måste fungera inom alla vårdområden. Och på det temat är det väl några vårdval som vi tittar på nu framöver som inte riktigt funkar som de ska. Närmast här titta på de här olika vårdvalen som finns för planerad specialiserad rehabilitering, där det är smärtsamt tydligt att vi ligger ganska lågt i ersättningarna, och där i närtid kommer det komma upp en hel del beslut där vi gör ganska kraftiga
resursförstärkningar just för att få till tillgängligheten där. Det är tufft för de vårdgivarna att få runt sin verksamhet, och det drabbar patienterna i förlängningen och de som är i behov av de här vårdområdena. Så där ska vi göra en del förstärkningar, har vi tänkt, och det tror vi är klokt, både för att det är viktigt för de som berörs, men det är också en långsiktig satsning på att de här rehabiliteringsinsatserna också fyller sin funktion just i vårdsystemet. Så det är ett sådant exempel där vi tittar på att göra förstärkningar i närtid, och jag tror ett av dem är planerat specialiserad neurologi. Vi tackar dig, för då är din minut väl gången. Och så kommer Miljöpartiets Sandra Ivanovic-Rubin igen. Ja, men tack. Ja, men jag som ansvarig för psykiatrin tänkte att jag skulle i alla fall snäva in på det temat. Och där har vi våra avtal med barn- och ungdomspsykiatrin, så är det ingen skarp gräns mellan barn- och vuxenvård. Och det är nytt sedan avtalet trädde i kraft 2019. Vårdgivaren är fri faktiskt att göra en mognadsbedömning. Medan många andra avtal ser annorlunda ut. Och de flesta sjukvårdsavtalen ändå skiljer ju sig så pass att man gör en väldigt tydlig gräns vid 18 år. Och jag tror verkligen, precis som andra har sagt, att det kanske behövs göras en översyn om det här är rimligt inom alla andra avtal som vi har i hälso- och sjukvården. Och det tror jag också är, liksom, man behöver inte ha ett funktionshinder. Man kan ju, om man till exempel tidigare varit cancersjuk och fortsätter i vuxenlivet, så märker man en enorm skillnad mellan den vården som är runt barn och unga under 18 och sen när man kommer in till vuxen. Så jag tror att oavsett hur mycket fokuserar så kommer det ändå alltid att vara skillnad. Och det tror jag att man måste bara ta. Men däremot så just den här övergången behöver nog standardiseras upp och göras mer tydlig och göras efter mognad och behov på ett mycket bättre sätt än idag. Tack. Sverigedemokraten Britt-Marie Kanhasi. Tack, ja. Det är väldigt komplext det här med övergången. Kan vi ju konstatera. Och vi har ju tittat lite grann på det här med, och det ligger också som förslag i vår budget, att det ska finnas funktionsansvar här. Att man ska kunna, att det är väldigt viktigt med en fast läkarkontakt och en koordinator som håller ihop vården runt patienten, och då särskilt när det gäller kanske de som har en funktionsvariation. Och kanske också se över om vi kan få igång det här med särskilt LSS-ansvar för vissa vårdcentraler, så att vården också blir mer centrerad, samtidigt som man får väldigt specialiserad och så träffad och så få kontakter som möjligt i de olika vårdövergångarna där. Och ni tog ju också upp det här med att man är vuxen när man är 18, att man ska kunna fortsätta med en utbildning. Och 19 är man väl när man går ut gymnasiet, och då har man ju passerat 18 år. Och ska man då välja till exempel en universitetsutbildning, då är det ju inte ens säkert att man befinner sig i samma region längre. Och då, som nämndes tidigare, då är det ju frågan om det gäller samma regler där. Man måste ju ha någon form av kontakt och någon form av ordning som gör att man kan ta med sig kanske sina vårdkontakter och sina förutsättningar även in i en annan region, där man då ska kunna fungera under sin utbildningstid. Då lämnar jag ordet till Katarina Wahlgren från Vänsterpartiet. Tack. Ja, det har ju sagts en del kloka saker här. Jag vill börja med att säga att vi kommer om 2 veckor att lägga ett förslag i fullmäktige om att regionen börjar tillämpa den här funktionsrättskonsekvensbeskrivning. Och jag tror att det kan vara ett verktyg också att komma till rätta med de här övergångarna. För när man då tar beslut om hur man ordnar, organiserar vården, så måste man ju också tänka på det. Så att det kan ju vara en sak. Och sen tror jag, precis som Britt-Marie var inne på här, att det är väldigt viktigt att man får en fast vårdkontakt. Och man pratar ofta om att äldre är de första då som ska få fasta vårdkontakter, för att de har stort behov av vård, de utnyttjar mycket vård. Men det här är ju också en grupp som bör vara prioriterad när det gäller till att komma till fasta vårdkontakter. Och sen, precis som alla andra har sagt, att den här gränsen kan inte vara så skarp. Det med avgifterna, det är ju en sak. Och vi vill ju inte att någon ska vara överbelamrad med avgifter för någonting som man behöver för att kunna fungera i samhället. Så det vill ju vi liksom sänka överhuvudtaget då för vuxna. Men sen är det ju
också det här med tillgången till en bra vård där man känner sig trygg och där man känner liksom att man får den hjälp man behöver även om man har fyllt 18 år. Tack. Jag dig för det. Och också talar jag om att på våran hemsida finns det en länk till den här konsekvensbeskrivningen, handboken. Och så lämnar jag över ordet till kristdemokraten Samuel Klippfalk. Tack ska ni ha. Ja, nej men det är ju svårt för att juridiskt så blir man ju myndig och vuxen vid 18-årsdagen. Och med det följer du ett antal rättigheter och ett antal skyldigheter. Så att exakt hur man ska utforma det för att det ska passa det stora flertalet, det är inte enkelt. Men jag kan ändå konstatera att i regionen har vi arbetat med att stärka den första linjen för psykisk hälsa och det har då att göra med oavsett vilken ålder. Och det handlar i korthet om att det är primärvården, det vill säga vårdcentralerna som har det ansvaret oavsett vilken ålder. Och där ska man då inte få den här hårda gränsen. Och på samma sätt så kommer det också att tecknas avtal med några husläkarmottagningar om ett samordnat medicinskt mottagande av patienter med omfattande funktionsnedsättningar, alltså vuxna sådana. Och tanken är att de vårdcentralerna ska arbeta med det, de personer som inte kan få sina behov tillgodosedda inom ordinarie primärvård. Men tanken är ju hela tiden, kommer ju tillbaka till att det är primärvården som är navet och då behöver man också ha en kontakt som man känner sig trygg med för att den personen känner ens behov och vet hur det fungerar och har ofta också en lång historik och den behöver ju värnas oaktat de här skarpa gränserna om det är 25, 18 eller 21 så att säga. Sen tror jag apropå det här med att man flyttar på. Vi får nog avbryta dig där. Jag ska komma med ett kort inspel. För intresserade politiker så är det så att vi har i samverkansrådet med politiken så hade vi vid förra samverkansrådet en fin presentation av det som du tog upp, Samuel. Nämligen samlat medicinskt omhändertagande, SMO, vårdcentraler kan man väl kalla det för. Det som pågår som ett försök i regionen, det är ett pilotprojekt som pågår. Och där om ni söker på samverkan med politiken på er egen hemsida så kan ni se referat väldigt fint beskrivet. Ja. Så, och med det så lämnar vi över last not least Kristin Låne. Varsågod. Ja, men stort tack. Ja, men som alla har varit inne här på, den här övergången mellan barn och vuxen är ju alltid tuff och jag förstår att det blir ännu tuffare och svårare när det är fler saker som ska samordnas och fler saker som ska klaffa. Så. Och det är ju viktigt, tänker jag, att vården både informerar och flyttar över när det passar. För att som jag pratade om tidigare här, att inom psykiatrin i alla fall så behöver man ju inte exakt byta på sin 18-årsdag, att det inte är den här skarpa gränsen längre. Nu har jag jobbat som ambulanssjuksköterska och där är ju väldigt tydligt att har du fyllt 15 då är det, när det gäller ortopedi då ska du till vuxenakuten, för kirurgi så är det 16 år som gäller, för medicin är det 18 år, alltså det är hysteriskt svårt egentligen. Sen den här diskussionen om kostnad för hjälpmedel är ju svår. Vi landade ju där att ta ut en lägre avgift för hjälpmedel för att inte behöva tvingas in i liksom snävare prioriteringar, vem som ska beviljas hjälpmedel och inte. För vi har ju ständigt det här, hur får vi pengarna att räcka till allt det måste räcka till. Och med högkostnadsskyddet var det ju som ni också sa ganska få, så att administrationen blev ju dyrare än själva hjälpmedlen nästan som liksom så. Och att lägga pengar på byråkrati istället för hjälpmedel är det ju inte någon av oss som vill. Men vi har ju all anledning att återkomma i frågan. För det var ju också tydligt när vi tog det här beslutet att det ska utvärderas. Tack. Hela dig. Och då ska jag bara, kan inte jag låta bli att ge en liten ekonomisk hjälp till er. Genom att säga så här att det är ju, är det pengar ni behöver så är det mycket bättre att ni tar betalt för de som har ben. För det skulle bli jättemycket mer pengar till regionen om alla som gick på sina två ben och var vuxna betalade 500 kronor om året. Så går vi över till Annika till nästa. Nu kommer tre snabba frågor. Och ni som har varit med tidigare, vilket är trevligt och roligt, ni vet hur det går till. Om man svarar ja på frågan, då räcker man upp en hand eller två om man har det. Och är svaret nej så sitter man
berörd och tittar in i kameran. Och den första frågan gäller rehabiliteringsanläggningar. Anser ditt parti att det ska vara mer resurser till rehabiliteringsanläggningar? Ja eller nej? Ja, och då vill jag påminna om att vi spelar in det här så att vi kommer att nagelfara era beslut framöver. Och då kommer Kristina med andra frågan. Ja, nästa frågan. Behöver vi mera resurser eller behöver vi resurser överhuvudtaget till klimatvård? Tack för det. Och sen har vi en aktuell fråga. Vi har tyvärr inte kunnat fördjupa oss i den idag. Det kanske blir framöver. Ska regionen prioritera covid-rehabilitering? Är frågan. Och då kommer jag med nästa. Det är den sista. Är behovet av rehab i Region Stockholm tillräcklig? Du frågade om behovet var tillräckligt. Ja, är behovet av rehab i Stockholm tillräckligt? Är det tillräckligt? Finns det tillräckligt med rehabilitering för att uppfylla de behov som finns? Är egentligen frågan. Det vill säga, är behovet av rehabilitering större än tillgången? Vad skönt att se. Ja, alltid. Det är svårt att svara på en sån fråga. Det man kan säga är väl det som, om ni minns den här berättelsen som Kristina hade för en liten stund sedan om hur man måste luckra upp jorden för att morötterna ska bli fina och inte allt för dyra på torget, så är det lite grann av det som rehabilitering handlar om. Och det man lätt glömmer bort, det är ju att rehabilitering är liksom inte 4 veckors quick fix, utan det är någonting som behöver pågå under en lång tid. Det blir väldigt tydligt om man tittar på alla de idrottsmän som har olika typer av skador. Ni kan titta på vilket tv-program som helst med sådana här mästares mästare, avdankade, mer eller mindre avdankade idrottsmän som håller på mellan inspelningar med olika gummiband och de tänjer och de töjer. Det vill säga, det är ingenting som man avslutar bara under en kort period. Så att det behövs ju rehabilitering under en lång period. Och ständigt återkommande med viss regelbundenhet. Vart och vartannat år så behöver många med funktionsnedsättande sjukdomar rehabilitering regelbundet för att leva ett normalt liv. Så normalt de kan. Ja, tack för det. Vi hoppas att det har väckt lite intresse kring våra frågor. Vi kommer att fortsätta att jobba på olika sätt kring de här frågorna förstås, och för er som tittar och lyssnar så vill vi påminna om att det finns möjlighet att gå in via vår hemsida och se vilka olika typer av aktiviteter vi har i samband med framförallt regionvalet, men även i övrigt. Vi har både Facebook-sida och chatt. Vi har en podd som ni kan lyssna på där några av er faktiskt har varit med också, så vi jag kan se. Och vi fortsätter med det, och ni kommer att bli approcherade olika politiker i olika sammanhang att delta bland annat i den här podden. Vi har givit våra föreningar möjlighet att ställa frågor också. Vi har ingen fråga i chatten så vitt jag kan förstå. Men jag ska läsa en liten fråga ifrån vår förening som heter Lymph-S. Lymphödemföreningen Stockholm. Region. Och då handlar det om lymfödemrehabilitering, som ju är en, alltså lymfödem för de flesta, det brukar vara att man har en arm som svullnar efter en bröstcanceroperation till exempel. Men lymfödem är så mycket mer än det, och kunskapen kring lymfödem och lymfödembehandling är, kan man säga, generellt begränsad. Och i regionen så finns det nu endast en läkare som arbetar 10% inom lymfrehabilitering som har behörighet
att skriva ut någonting som heter lymfapress. Och lymfföreningen vill lyfta den här frågan så att man ser över lymfödembehandling och ger förskrivningsrätt till det här lymfapresshjälpmedlet till fler personer än en tiondel av en läkare. Ja, vi skickar med den här frågan. Jag tror inte att tiden tillåter att ni kommenterar det här, men fundera över det, därför att den frågan återkommer och jag vet att flera av er har blivit uppvaktade av Lymfödemföreningen också kring den här frågan. Vi har också kring hörselhjälpmedel, så var ni ju inne på det, att det finns ofta en samverkan mellan, man kommer till någon som äger ett företag som förskriver någon. Det har ni varit inne på, flera stycken, och där kan man verkligen fundera. Därför att det blir, kan bli väldigt kostsamt för den enskilde och regionen måste se över det. Det finns en parallellitet kring de här strumporna som regionen beställde för väldigt dyra pengar för några år sedan. De som kommer ihåg den här strumpdebaclet som ju blev rätt kostsamt. Och vi kan se och vi vill varna för att det kommer att vara samma situation kring så kallade hörhjälpmedel. Så den frågan vill vi också lyfta. Sen är det så att vi är väldigt noga med att hålla tiden. Dels av respekt för er, men också av respekt för dem som har lyssnat på den här debatten. Vill ni sprida mer information? Så finns det dels via vår hemsida som jag sa tidigare, och det kommer också inom kort att komma en textad version ifrån det här mötet som vi har haft idag. Det har varit jättetrevligt att ni har varit med. Vi är glada att alla har varit med idag, både med ljud och bild. Vid förra tillfället så fick vi ju läsa upp ifrån ett parti, jag säger inte vilket. Och sen vill vi påminna om att nu tror jag det var den 19 maj så är nästa panelsamtal på motsvarande sätt. Och då kommer vi att belysa frågor kring hälso- och sjukvård. Mm. Och då kommer flera av de frågor som ni har varit delvis har belyst under det här panelsamtalet att komma upp. Till exempel det som Lars Odén tog upp kring vårdval, hur ska det se ut, hur påverkar det och hur ser hälso- och sjukvårdssituationen ut. Kring det så kommer vi också sannolikt att beröra lite grann kring prevention, det vill säga det hälsoförebyggande arbetet. Så att vi, de av er som är med nästa gång, hälsar jag hjärtligt välkommen, annars så blir det någon partikamrat till er. Hälsa era sjuka kollegor, ni som har hoppat in, för dem med kort varsel. Och med det så vill jag tacka för intresset idag och önska alla lycka till. Tack och hej. Tack från oss. Idag. Välkomna åter. Tack ska ni ha. Tack för idag. Missa inte Regionval 2022, hälso- och sjukvård. Du kan anmäla dig på vår hemsida.